Hej allihop och välkomna tillbaka till vår dansskola i social dancing. Jag heter Tony Irving. Och jag heter Cecilia Ehrling. Nu vill vi gärna prata med er om hur man håller varandra när man dansar cha-cha, salsa och rumba. När man står tillsammans är det viktigt att välja vilken fattning man håller varandra i. Det första kallar vi klassisk fattning. Och då har vi fyra kontaktpunkter. Det första kontaktpunkten, min vänstra och Cecilias höger. Och de korsade tummen, armbågen och händer och handen ska vara halvvägs max mellan våra kroppar. Det nästa punkt är min höga hand på Cecilias skulderblad. Den kan komma lite under skulderbladen men den ska hålla ifrån midjan och från rumpen. Armbågen väckarna ihop och Cecilia sätter sin hand på utsidan av min axel. Då har vi kontaktpunkt 1, 2, 3. Och fyra. Den här kan vi använda på allting som kräver att vi gör naturliga motsats. Till exempel i salsa. Jag går fram, Cecilia går bak. Cecilia kom fram, jag går bak. Vi vänder i den här positionen. Så det här är en fattning som vi kallar för stängt position. När man tar den här stängt positionen och frigör förarens högra följarens vänster. Man sänker sin vänster hand. Så att förarens vänster hand och följarens höger hand är kopplad. Linjen från armbåge till armbåge. Handen är i ungefär följarens höfthöjd. Så föraren justerar sin vänster hand utifrån följarens behov. När vi har en koppling, förbindelsen är mellan armbågeväck i en rakt linje. Den här fattningen kan vi använda för att göra allting så som underarmvändningar i cha-cha, salsa och rumba. Den här fattningen kan vi också använda för våra crossovers. Så vi har den på en spår mitt emellan oss. Genom att jag vänder min kropp så blir det en naturlig förändring i den hand. Och sen när jag går tillbaka och vänder min kropp så blir det en naturlig förändring. Så när jag för... genom att använda min egen kropp. Jag har ingen behov av att bara flytta på min partner och manipulera henne för förandets skull. Om jag dansar rätt själv blir hur jag för en förlängning av min kropp. Så som jag gör det vänster mot höger kan jag göra om jag har höger mot vänster. Och då blir det åt andra håll. Och när vi växlar mellan dem, det finns en linje emellan oss som den handen är på. Som gör att den är halvvägs mellan våra kroppar. Det är de första tre fattningar du behöver för cha-cha, salsa och rumba. Det finns fler, men just nu som en nybörjare socialdansare, håll dig till de tre fattningar. Det går också bra att dansa din cha-cha, salsa och rumba utan kontakt. Så man håller sig till själva dansen och dansar fritt innan dess. Tills man väljer att ta tillbaka kontaktet för att dansa en förbindelse för att föra någon eller följa någon annan steg. Så lycka till!